Ja, välkomna gott folk till ännu en tisdagsträff. Vi har den stora glädjen att ha Högbofolket tillbaka. Vi har Anna Lundberg och Konstantinos Erlandsson. Och ikväll ska vi få veta det mesta om en, i alla fall för mig, ganska okänd kvinnlig brukspatron i 1700-talets Högbobruk. Vi hälsar våra föreläsare välkommen. Ja, idag ska vi prata om Kajsa Cederström. Och precis som Tommy sa, så var hon var brukspatron i Högbo under 1700-talet. Och hon har ju blivit lite bortglömd. Men det försöker vi råda bot på. För hon var en fantastisk person med ett fantastiskt liv. Och hon är värd att kännas till. Kajsa, eller hon hette egentligen Katarina Cederström. Hon var friherinna. Men hon brukar själv kalla sig Kajsa. Så det gör vi också. Och det hon är mest känd för nu för tiden, det är att hon var gift med en man som hette Hans Hjärta, som var den som byggde gamla herrgården i Högbo. Han var i krig med Karl XII och satt i fångläger i Ryssland. Och säger historieböckerna, efter hans död drev hans fru bruket vidare i 37 år. Så det är vad som finns om henne. Som vanligt, hon gör jobbet och det är han som får äran efteråt. Men så att vi har inte mycket hjälp av historieböckerna. Så hur gör man då för att lära sig någonting om en kvinna från 1700-talet? Man går till arkiven såklart. Så vi har lagt pussel. Vi har Högbobruksarkiv i kommunarkivet här i Sandviken. Där har vi tillbringat en del tid. De här lådorna som vi ser på vagnen, de är fulla med dokument. Superintressanta. Det finns miljarder, vill jag säga, sådana här lådor som vi inte har gått igenom än. Men ett av de dokumenten de har där nere, det är den här till höger. Och det här är bouppteckningen efter Kajsa Cederström. Och som sagt, den och alla andra dokument där nere är ovärderliga. Sen har vi de här båda böckerna som handlar om Högbo och om Gästriklands järnproduktion. Har varit till väldigt god hjälp. Och sen har vi har letat i tidningsarkiv och i olika museer. Vi har letat bland adelns stamtavlor och så här, kyrkböcker och tingsprotokoll och allt möjligt som vi har kunnat hitta. Och hittat små pusselbitar till Kajsa här och var. Samtidigt, så vi jobbar ju på bruket som Kajsa levde på och arbetade på. Så vi har ju gått omkring i hennes trädgård. Vi har druckit kaffe i hennes park. Vi har som pratat med medarbetarna på bruket. Precis som hon gjorde. Och mycket av det vi gör på bruket idag, det hade ju sina motsvarigheter under hennes tid. Vi har smeder och kuskar och trädgårdsmästare och allt möjligt. Och sammantaget så känner vi att vi har fått lite förståelse för vem hon är, för hennes villkor och för vad som har hänt henne. Så där är vi nu. Och nu ska ni också få träffa henne. Högvälborna, överstinnan och friherinnan Katarina Cederström på Högbobruk. Kajsa föddes 1708 i en tid då Sverige var en stormakt. Men Karl XII och det stora nordiska kriget skulle komma att ändra det. Så även Kajsas liv kommer att påverkas av storpolitiken. Slaget i Poltava, som den här tavlan föreställer, innebar att Sverige besegras som stormakt. Kungen
erkände aldrig det. För det hade nästan gått ett decennium av segrar. Och det skulle därför dröja över 10 år till innan freden kom. Och den kunde inte komma innan kungen var död. För hans stolthet var sån. Ja. Men familjen Cederström, de bodde i Stockholm. Och de hade troligen gott ställt. Pappa, friherre Olof Cederström, var en av de administratörer som gjorde att riket fungerade när kungen var en halv kontinent bort. Han var då kanslist vid hovet och blev senare även riksråd, alltså i princip regeringen. Och han hade därför alltså väldigt stor betydelse för dåtida politik. När svenskarna förlorade det här slaget 1709, då lyckades Karl XII fly till Bender. Och han regerade från Bender i Ottomanska riket i 4 år. Och en av de svenskarna som dit kallades för att hjälpa till i administrationen därifrån, det var Olof Cederström som först hade administrerat hemifrån dem, så att han hade de meriterna. Ja, men de flesta svenskarna kom ju inte med till Bender då. De flydde ju i panik från det här slaget. Och då blev de istället fångatagna av ryssarna. 20 000 svenskar blev tillfångatagna. Och de blev bortförda till fångläger djupt in i Ryssland. Och det var inte alla som överlevde den strapatsen. Men en av dem som hamnade i de här fånglägren var en ung löjtnant som var med i kungens personliga livgarde. Och han hette Hans Hjärta, och det är ett namn som vi kanske känner igen. Och en konsekvens av det här kriget, det var ju att det blev brist på män hemma i Sverige. De blev ju inkallade och dog. Det var ju 20 år av krig, det gör ju sitt. När Kajsa växte upp var det hennes mor som styrde huset under långa perioder. Karl den XII:s syster Ulrika Leonora regerade i princip i Sverige, fast med korrespondens med kungen då, för det var inte hon som var regent, men det kan ju vara bra att ha en central person på plats. Ja, och hela så var det ju liksom inte bara på de övre skikten, utan hela staden var ju full av kvinnor som arbetade eftersom att männen var borta. Så det fanns ju gott om kompetenta kvinnor runt om i Sverige som en flicka kunde se upp till och ta som förebild. Hennes mest intressanta förebilder kanske är hennes mormor Katarina Bröms, även känd som nådig frun på Vi. Hon var förmögen änka efter biskopen i Västerås. Och hon och hennes syster Elisabeth, som var änka efter en domprost bland annat, ägde flera järnbruk i Gästrikland. Nådigfrun drev de här bruken med järnhand, och den brukskoncern som byggdes upp från hennes styre blev senare det som kallas Ockelboverken. Och Ockelboverken fanns ju kvar in på 1900-talet. Så det har anor. Nådigfrun var både respekterad och fruktad, för hon drog sig inte för att stämma folk. Och när hon gjorde det så vann hon ofta, för hon var som sagt väldigt skicklig. Hon kunde både järnhantering, ekonomi, ja, juridik då. Och stora män, de lydde ju henne, eftersom att det var ju hon som chefade verkligen. Ja, de här kvinnorna var ju verkligen fascinerande förebilder att ha för en liten tjej från stan. Och när Kajsa är i övre tonåren, då är det som det brukar vara, speciellt i adeln, att man måste hitta en man, välja noga sådär. Men det finns ju inte så mycket män, och finns det någon då som passar en ung friherrinna? Det är ju som sagt många som har dött och så vidare. Det är freden 1721 som kommer till Kajsas hjälp. Här på kartan kan vi se de här områdena som förlorades till Ryssland. Ryska huvudstaden hamnade där. De här blå områden, de förlorades till Brandenburg, senare Preussen, bytte de namn till. De här områdena förlorade vi också. Så att Sverige var, och det var inte de enda sakerna som ingick i freden. Men om man bara ser till landyta så förstår man att stormaktstiden är ju slut här. Och i Ryssland då, när freden kommer, då frigörs fångar.
De här 20 000 som hade tillfångatagits, de hade ju drabbats av hård behandling, köld. Det var bara 4 000 kvar när de frigavs. De hade ju suttit i fängsligt förvar i 13 år. Och sen så behövde de ju ta sig hela vägen genom Ryssland. Det är ju inte vänligt ställda folk heller. Och sen så ska de ju över hela vägen till Stockholm. Den resan tog 4 månader. Men en av de som överlevde allt det här, det var Hans Hjärta. Och när Hans Hjärta sätter foten på svensk mark igen, då är det 1722. Han är en ärrad veteran. Han är 34 år. Han varit i fält utomlands sedan han var 17. Och han har 2 muskötkulor i kroppen ifrån strider i Polen. Karl den 12, som han har tjänat så troget i alla år, är död. Och nu när Hans Hjärta är tillbaka i Sverige så går ju han en osäker framtid till mötes. För vad finns det för honom här? Så ett alternativ är att han återvänder till sin familj i Västergötland och bor där på nåder. Eller så chansar han på att stanna kvar i Stockholm och ser ifall det finns någonting där. Den nya kungen, han heter Fredrik den första. Han är gift med Ulrika Eleonora, som då var Karl den 12:s syster. Och de här båda, de tar väl hand om Hans när han kommer från sin fångenskap. Han blev utnämnd till kammarherre med överstes rang. Och då fick han en tjänst vid hovet. Så då får han mat och husrum och då kan han stanna i huvudstaden. Och här kommer då grejen. 5 år senare, 1727. Då gifte han sig med den unga förmögna Kajsa Cederström. Det var ett lite udda äktenskap, kan vi tycka nu. En krigare och en adelsfröken. Och han var dubbelt så gammal som hon. Men nu när vi ser i backspegeln på det här så kan vi inte säga om det här var praktiska och ekonomiska skäl. Eller ifall det faktiskt fanns kärlek där också. Så det kan ju varit lite av varje. Men så de stannade i Stockholm några år, men sen så flyttar de norrut och slår sig ner hos nådefrun i Jockelbo på hennes järnbruk. Och varför vet vi ju inte. Så här gissar vi lite grann. Men det kan ju varit så att hennes växande järnbruk var en bra möjlighet för framtiden. Att ha någonting, någonstans bo, någonting att försörja sig på och någonting som hade en god ekonomi. För de hade 3 barn med sig också. Och det var kanske inte, huvudstaden kanske inte var riktigt det de hade tänkt sig. Men i Ockelbo i alla fall, här vände ju deras liv. För Hans Hjärta, han visade sig vara som klippt och skuren för att leda järnbruk. Så att han lär ju sig av nådefrun. Han avlastar henne och han lär sig om bruksekonomi och om råvaror och logistik och allting som är viktigt. Och några år senare, för nådefrun, Katarina Bröms, hon är ju äldre. Så några år senare så går hon bort. Och då gör Hans Hjärta anspråk på ett av hennes bruk i koncernen. Och det bruket, det är ju Högbo. Och varför Högbo? Ja, det var ett litet men väl fungerande bruk. Det var en liten lagom bit söder om Ockelbo. Det fanns gott om skog och bra vattenkraft. Och det är ju det viktiga för järnbruk. Men däremot fanns det ju inget ståndsmässigt boende. Så Hans och Kajsa, de byggde sig en stor pampig karolinerherrgård med flyglar och rokokopark. Den stod klar 1739. Och då hade Högbo förvandlats från ett järnbruk till ett herresäte. Och det är ju den här herrgården, gamla herrgården. Fast nu är den nu ombyggd. Så det här är ju det moderna utseendet. Men från början så var det här ett praktfullt rött träslott i karolinestil med högt säteritak och förstebro och 2 fristående flyglar vid sidan av. Det finns tyvärr inga bilder på Högbo från den här tiden. Men härom året så visades en annan plats på TV som
såg ut precis så som den här beskrivningen säger. Så den kan jag visa er, så får vi en uppfattning om hur Högbo kan ha sett ut. Så det här är ett i princip ett karolinskt träslott med valmat säteritak och fristående flyglar och förstebro. Husen kan ha stått lite längre isär, så är det en gårdsplan i mitten. Så här kan det nog ha sett ut. Så vi behåller den här bilden i huvudet när vi pratar om Högbo nu. För nedervåningen. För idag är det ju tillbyggt och ombyggt. Men nedervåningen som fanns på den tiden, den är i stort sett likadan som idag. Så att när man går på guidning hos oss, då kan man se precis hur vissa rummen kan ha sett ut. Ungefär i alla fall. Hans och Kajsa, de får med tiden många barn. För de första föddes redan i Stockholm. Så de var ju halvstora när familjen flyttade hit. Första sonen, han döptes ju till Hans efter sin far. För så gjorde man. Sen kom Katarina Margareta. Och en lillebror som fick heta Olof efter sin morfar antagligen. Och så lilla Charlotta Kristina. Kajsa hade tur, för hon fick friska och starka barn. För under 1700-talet så var ju barnadödligheten hög. Och en femtedel av alla små barn i Sverige dog innan sin ettårsdag. Så hon hade friska och starka barn med sig hit. Men sen vände turen. Kajsa födde 4 barn till de kommande åren. Men bara ett av dem klarade sig. Bengt, som föddes 1740. Han blev familjens minsting. Och man hade en familjegrav i Ovansjö kyrka. Och de här 3 barnen blev förmodligen de första att läggas i den. Det var en lång väg till kyrkan i Ovansjö från Högbo. Och den långa, tunga vägen skulle de få åka många gånger de kommande åren. För att ta farväl av familjemedlemmar. Men det fanns naturligtvis glada dagar också i Högbo. De flesta dagar var nog glada dagar. När livet rullade på, verksamheten fungerade, trädgården grönskade, man hade supé i matsalen. Familjen Hjärta, de umgicks mest med släktingar och vänner från andra bruk i närheten. För det var ju de sociala jämlika som fanns. Det var ju bruksfamiljerna och prästen, kanske lärare. Så urvalet av personer som man kunde gifta sig med var inte så där jättestort. Så alla bruksfamiljerna var ju ingifta i varandra, lite kors och tvärs. Det har ju hänt mycket i Högbo och det mesta vet vi inget om. Men det finns saker vi vet någonting om, och det här är kronprins Adolf Fredrik. Och om honom står det i tidningarna att han kom till Högbo bruk. Så då vet vi det. Och han stannade till här på när han har blivit vald till kronprins. På väg till Falun. Och han åt mat med familjen Hjärta. Och ja, Hans lär ju varit överförtjust över att ha kronprinsen i sitt hem. Det var ju inte det vanliga om man bodde ute på landet, så att säga. Och Kajsa, kanske var hon nervös över att ordna maten till den här glupska mannen. Han älskade mat. Han är den här kungen som är känd för att ha ätit ihjäl sig på semlor. Men det var inte semlan som var grejen, utan det var att han älskade mat. Han åt mycket. Ja, men besöket i Högbo, det överlevde han. Han blev mätt och han lämnade för Falun och fick se gruvan och så vidare. Några år senare, när han fick en son, Gustav den tredje, då firade man. Man hade fyrverkerier, fröjdeldar in på kvällen. Kanon hade ju Hans, eftersom att han hade varit i militär. Så han pangade lite med den för att fira också. Och så festmåltid, såklart. Så ja, är man royalist så kan man ju slå på stort om man kan. Och det här var nog bland de goda tiderna som nämndes. Och
Hans och Kajsa låter måla sina porträtt. Men det var ju som sagt inte bara goda tider. Och Hans tid i kriget skulle komma ikapp honom. Han hade ju varit på fälttåg i Polen. Och där hade han ju blivit skadad. Och han kände en knöl i sidan som smärtade. Och ja, nu när han var 60 så visste han fortfarande att det här kan gå illa. Idag skulle man kunna ta ut kulan, men det kunde man inte då. Alltså så här, det var ju ett läkt sår, men han var ju fortfarande skadad av kriget. Det här var på 1700-talet som sagt. Allting det här är ju på 1700-talet. Och då hade ju upplysningen kommit igång. Den moderna medicinska läkekonsten hade börjat gro. Men det var ju inte färdigt. Det man hade var ju så här kurbad. Koppning. Man hade ju den här humoralpatologin. Böner. Tänkte man skulle hjälpa mot saker. Örter. Ja, och så kanske man vände sig till någon som var trollkunnig, som skogssamerna som fanns här. Eller smederna, de kunde också lite magi. Eller det är så stora grejer, då brukar magi kunna vara inblandad. Så vi vet inte riktigt vilka kurer han provade. Men inget bet på den här infektionen som han fick. Så i januari 1754 dog Hans Hjärta. Då var han 65 år gammal. Han begravdes med all tänkbar pompa och ståt i kyrkan i Ovansjö. Familjens gravvalv var mitt i kyrkan. Det hänger fortfarande begravningsvapnet till minne av honom. I hans likpredikan hyllades han hans mod och hans stolthet. Många fina ord var det. Och de här raderna finns om hans äktenskap. Deras äkta samlevnad under 26 år och 4 månader har... ifrån den första dagen till den sista dagen varit uppfylld med inbördes ljuvlighet, kärlek och förtroende. Ja, så när Hans Hjärta avled, då hände 2 saker. Kajsa blev ensam med allt ansvar. Och som änka så blev hon också myndig, så hon kunde fatta egna beslut. Hon gifte aldrig om sig, för hon saknade säkert inte möjligheter. Men kanske var det just att ansvara för bruket själv som var det viktiga. För det var nog tänkt att den äldste sonen Hans, han skulle ta över bruket. Men så blev det inte. Han var 26 då och han var på väg in vid hovet i Stockholm. Och han verkade inte alls ha några planer på att bli brukspatron. Nästa son, Olof, han hade dött några år tidigare. Då var han bara 18. Och brodern efter det, Bengt, han var 14 och han studerade fortfarande. Så han var ju för ung. Men Kajsa själv, hon var 45. Och hon visste ju lika mycket om järnbruk som hennes man hade gjort. Så bruket stod inte utan ledare. Och hon var inte den enda kvinnliga brukspatronen i Gästrikland vid den här tiden. Det fanns åtminstone 12 stycken. Och de har alla sina egna historier att berätta. Och inte minst har vi hennes egen mormor, Katarina Bröms, nådefrun på Vi. Som trots att hon hade varit död sedan länge så var hon fortfarande beryktad för sina hårda nyper. Så Kajsa hade lite att brås på där. Men det första stora beslut som Kajsa fattade, det hade ingenting att göra med driften av bruket. Det hade att göra med herrgården. För trots att herrgården var ganska nybyggd och påkostad, den var ju fin, det var elegant och lyxigt, så var det kallt och dragigt. För Karolinekrigaren Hans, han hade inte riktigt installerat de moderna bekvämligheterna som Kajsa tyckte att man behövde. Som kakelugnar som var uppfunna och ganska nymodiga. Innefönster. Nej, men istället så hade man då gammaldags öppna spisar och järnkaminer. Och där kunde man ju elda precis hur mycket som helst hela dagen utan att det blev varmt någonstans. Varför hela friden någon bestämde sig för att inreda sitt hem så från början, det kan man ju fundera över. För Hans var väl lite av den gamla skolan, vad vi förstår.
Så att det kanske hörde till i hans värld att man skulle ha liksom så här praktfulla spisar med stora eldar och att, att det känns påkostat och lyxigt och liksom värdigt i ett fint hem. Men för en familj med småbarn och med sjuka och med äldre, så det är ju farligt när det är kallt och fuktigt. Så nu gjorde ju Kajsa slag i saken. Så hon köpte innefönster, hon satte in kakelugnar. Och det måste ha sparat otroligt mycket på vedkontot. Och otroligt mycket slit för tjänstefolket också. De kakelugnarna, det är nog flera av dem som vi har kvar idag. Inredningen i övrigt, den var ju där mörka, tunga, karolinska i flera rum. Och på en del ställen så bytte Kajsa ut det mot en mer ljus gustaviansk, lite mer nordiskt svalstil. Men i barocksalen, som vi kallar det idag, den stora matsalen med takmålning och där alla kungatavlor fortfarande hänger som Hans och Kajsa hade. Den fick behålla sin karolinska stil. Så att så där har det nog sett ut i stort sett ganska länge. Att inte kungatavlorna åkte ut när Hans dog. Det var nog så att de var nog lika goda royalister båda två, de här. Ja. Som brukspatron hade Kajsa sin bruksverksamhet uppdelad på två platser. Dels Högbo bruk med järnhammare och bostäder åt arbetarna, odlingsplatser åt dem, platser för dem att hålla sina djur, och koltillverkningen och allting. Och tackjärnet som man började föra dit, det tillverkades här borta i äsken i den andra. Jaha, nu är den avkapad lite där på kartan. I den andra delen av verksamheten. Och där behövde man ju också ha lagringsplatser för malmen och rostningsplatser och allting. Folk behövde ju bo där också. Och härifrån fraktade man då ner på det här sjösystemet som hamnar precis utanför här nu då. Ner till Stjärnsund fraktade man tackjärnet. Och sen drogs det upp med oxar för den här backen. Jag har cyklat här så jag vet att det är en rejäl backe. Man ser där jag pekar med skuggan. Och sen är det nästan nedförsbacke hela vägen till Torsåker. Så det är trevligt när man cyklar i alla fall. Så det var lika trevligt då när man hade kälkar på isen och snön. Sen vägen upp till Högbo. Och sen när stångjärnet var färdigt i Högbo. Då behövde ju det ut till Gävle. Så flera gånger i veckan så åkte man mellan där. Med stångjärn till försäljning. Och de som köpte det där borta, det var ju förläggare då, som köpte upp det av bergsmän eller bruksägare och sen sålde till handelsmän. Ofta var de ju kopplade till något handelsbolag så där. Det kunde vara lite olika. Och så kunde det var olika under olika perioder och så. Jag har inte stenkoll på det här just nu, vilka perioder som var hur. Men ibland så behövde man köra allting till Stockholm för att Stockholm var stapelstad för stålet. Men det kunde också vara så att exempelvis utländska handelsmän, de hade rätt att köpa för export direkt från till exempel Gävle. Så det var lite olika under olika tider. Och sen kom det ju vidare ut i världen. Även det som åkte till Stockholm blev ju, det mesta blev ju exporterat. Så det var normalt sett. Ja, och alla de här sakerna vid de här två platserna som man borde fixa. Det var ju även sådana saker som att kolla dammar och sånt. Alltså det var jättemycket saker som man behövde hålla koll på som bruksägare. En av sakerna som hände som blev lite en konflikt, det var något som bygger på Sveriges generösa gruvlagar. För att gruvan som ligger i Högbo, den hade man inte använt på ganska lång tid. För att den är så vattensjuk, det är ju sankmark överallt omkring. Så den blir vattenfylld, man måste pumpa den. Man hade haft hästar som pumpade ur genom att dra en pump. Men det gav inte nog, så man hade lagt ner det. Och det innebar att vem som helst hade, det här står inte i manus, förlåt. Vem som helst hade rätt att öppna den här gruvan.
Och då var det en man som hette Petter Bergqvist från Sala som sa att ja, men den här gruvan kan ju jag driva. Och då hade han rätt till det, för så såg lagen ut. Men för att han skulle kunna pumpa den här, för det behövde ju han också då, eftersom att han skulle driva den här gruvan, så behövde han en sån här. Och det är alltså en stånggång. Och då, oj, då är det pumphus här, eller vad heter det? Det här är där vattenhjulet driver den här. Sen går det vidare till en pumphus. Och då alla de här stockarna, det är som en kraftledning, men istället för el så är det liksom stockar som går hela vägen till den här pumpen. Och så går den så här. Så att den överför rörelseenergin till pumpen borta vid gruvan. Och på så vis kunde man pumpa på väldigt långa avstånd. I Högbo gick den här stånggången 2 kilometer. Och det funkade bra. Men han kanske skulle ha frågat alla om lov innan han byggde som han gjorde. Han hade ju delvis gjort det. Och Hans Hjärta hade sagt att nej, men om du bygger den där fördämningen där för den här hjulet, då kommer det ju bli bakvatten. Då kommer inte jag kunna göra något järn. Det här är inte okej. Men då lovar han att nej, men det kommer inte bli något bakvatten där, det är lugnt. Så okej, om du lovar det, skriver vi ett avtal här. Och så hugga ner skog för att bygga den här som han inte skulle ha huggit ner. Så det var lite knepigheter. Men Hans Hjärtas, han dog under den här processen när det här kom igång. Så det blev Kajsa som behövde hantera det här när det väl blev bakvatten. För han hade helt rätt, Hans, det kommer bli översvämning. Och det blev det. Och då kunde man ju inte göra järnet. Och då gick man till Bergstinget och hanterade den här frågan. Till slut så fick Kajsa rätt. Han skulle inte få ha den här. Till slut så blev det att hon rev den här dammen eftersom att den skapade problem i Högbo. Och då ville Bergqvist ha pengar för. Så här, men vadå? Jag skulle ju ha den här gruvan. Jag har investerat jättemycket. Jag tog hit tyskar och byggde den här stånggången. Och då blev det en konflikt om det också. Så de här juridiska processerna tog 5 år av Kajsas liv och massa energi. Men Bergqvist förlorade ju rubbet. Det var ju Kajsa som vann det här. Hon kunde sitt. Och det finns ju ingenting kvar av den här stånggången som var i Högbo. Det här är vi från Bisbergs gruvområde, där faktiskt ganska mycket av malmen kom ifrån, som vi använde i Högbo. Så att den här platsen är ändå direkt relaterad, även om det inte här absolut inte är Högbo. Men det finns inget kvar av den. Men som minne av den här så har vägen som går längs ån där, över golfen, den har döpts till stånggångsvägen. Så det finns kvar, det spåret finns där. Men inga fysiska bevis riktigt. Så då lämnar vi tekniken en stund. För till sist så har det ju ordnat sig med affärerna. Men när ska det bli tramp av små fötter i Högbos herrgård igen? Äldsta dottern, Katarina Margareta, hon gifte sig året innan. Eller året innan som Hans dog. Hennes man hette Theodor Nordenadler. Och han var kapten vid Hälsingeregemente. Deras första barn, det föddes några månader efter att Hans Hjärta har dött. Pojken får heta Hans efter sin morfar. Det är väldigt många som heter Hans. Och det är Kajsas första barnbarn. Och de får 3 barn till. Men den här lyckan varar inte. För 1700-talet är en farlig tid för barn. För i mitten, där någonstans, mitten på seklet, så går smittkoppor och andra farsoter som en löpeld över landet. Och kanske är det just kopporna som tar alla 4 barnen. För man sa på den tiden att ett barn kan inte räknas till familjen förrän det med livet i behåll har genomgått kopporna. För dödligheten var enorm. Men i slutet av 1750-talet så blir det ändå något att fira mitt i sorgen. För Kajsas äldste son Hans, han gifte sig äntligen. Han är redan över 30, så det är på tiden att han skaffar familj. Men nu ska han komma hem från Stockholm för gott och ta över bruket, hoppas nog Kajsa. Ja, Hans lovar att flytta hem. Och vi kan ju tänka oss vilken lättnad det här är. Hans blir far till 3 små pojkar på lika många år.
Och kanske är det just kopporna som kommer igen. För hösten 1762 så dör alla tre barnen inom loppet av några veckor. Men samtidigt tar vetenskapen ett kliv framåt. Ungefär vid den här tiden. Och den här kunskapen om koppympning börjar sprida sig. Det man gör då är att man tar ju ett svagt virus. Sårvätska från ett svagt virus. Och så lägger man det på. Och hoppas att man får en väldigt mild infektion. Och att man sen ska ha ett försvar när de riktiga kopporna kommer. Så det här håller man på att experimentera fram nu. Och vi har en tidningsnotis. Där det berättas om att... Det här är några år senare. Då har hans hjärta låtit koppympa båda sina nya döttrar. Och sex av brukets arbetarbarn. Och att allt har gått väl. Så några år senare igen så finns det många små barn på Högbo. Och ifall Gud ville och ympningen funkade så skulle de alla få växa upp. Men under en kort tid där så är familjen hjärta så stor så att Kajsa beslutar sig för att bygga ett bostadshus till. Rakt över ån från herrgården uppför hon ett hus åt sin yngsta dotter Charlotta Kristina som är gift med revisionssekreteraren Daniel Plan. Men det blev ingen familjelycka där heller. Det föddes inga barn i Planska huset. Och Charlotta Kristina blev änka tidigt. Så vindarna har vänt igen på Högbobruk. 1768 fyllde Kajsa 60 år och styrde fortfarande sitt bruk med bestämd hand. Det var ordning och reda på räkenskaperna och Kajsa tillät inga onödiga kostnader. Hon var hjälpsam och generös, men då tog hon pengar från egen ficka, inte från brukets kassa. Men sen började en tung period. Det första som händer är att dottern Katarina och Margareta blir änka och flyttar hem till Högbo med sina fem barn. Den minsta bara 2 år. Äldste sonen Hans arbetade sida vid sida med Kajsa en tid och fick större ansvar för bruket. Han tog bland annat möten med lantmätare som var mer fysiskt krävande. För man började gå runt i skogen och kolla exakt var gränsen gick och sånt. Så han var med på flera lantmäteriförrättningar. Och då skrev han under så här. Å min mors, fru, överstinnans och friherrinnans vägnar, Hans hjärta. För det var ju hon som var chef fortfarande. Även om han var där och hjälpte till väldigt tydligt. Och Hans är kanske den mest sorgliga personen i hela den här berättelsen. Som äldsta son hade han höga förväntningar på sig att han skulle gå i sin fars fotspår. Att han skulle bära vidare namnet Hjärta och hela brukets framtid. Han började sin yrkesbana med att läsa juridik. Sen hamnade han vid hovet och blev hovjunkare. Men det var en väldigt låg titel och det största ansvaret man hade där var att skära upp köttet åt kungen. Så, ja. Sen gav han upp hovet när han gifte sig. Och då flyttade han hem. Tänkte att nu kommer jag väl ta över där. Men han kom aldrig ur skuggan av sin mor. Han förlorade sin första fru. Gifte om sig och förlorade även sin andra fru. 5 av de sammanlagt 10 barnen dog unga. Själv följde han andra frun i döden, bara 51 år gammal. Den enda av hans söner som han blev vuxen dog barnlös. Så vår gren av släkten Hjärta dog ut med honom. Men det skulle aldrig Kajsa få veta, som tur var. När Kajsa var 72 när Hans den yngre dog, men hans son var då som sagt fortfarande vid liv. Då hade hon förlorat alla sina söner och hade ingen arvtagare till bruket. Företaget som försörjde familjen och alla arbetare och som var ekonomiskt nav i bygden hade en osäker framtid helt plötsligt. Vem ska sköta det här? Den lilla pojken kan ju inte riktigt göra det. Så den enda som hade intresse för järnet, det var dottersonen Theodor. Han var bara 13 år gammal, men han blev Kajsas hopp om att behålla bruket inom familjen. Och så blev det.
Theodor Nordadler blev Högbos nästa brukspatron och den som tog bruket in i nästa århundrade. Så att det var stora saker som hände, stora förändringar, men det var inte bara i Högbo som det hände, utan det var förändringsvindar överallt. Så jag tänker avsluta min sista del här, 1791, där Annas allra avslutande del ska börja. För frihetstiden, den politiska era som Kajsas far hade varit med och inrätta, den hade tagit slut 20 år tidigare genom Gustav den tredje statskupp. Och Gustav den tredje, han blev själv mördad i början av 1792, året efter. Den minst lika drastiska franska revolutionen pågick. Men man hade inte giljotinerat Ludvig den sextonde än. Och den revolutionen skulle i förlängningen byta hederlighet, ärvda privilegier och ståndssamhälle mot opportunism, rörliga klasstillhörigheter samt motstridiga ideal om jämlikhet och den rikes rätt. Världens grundvalar är i gungning där vi slutar, på gott och ont. Och hösten 1791, då fyllde hon 83. Det är en ganska hög ålder nu, det var en väldigt hög ålder då. Och hon anade kanske att hon inte skulle få se nästa sommar. För hon hade många nu som väntade på henne i himlen. 7 av hennes 8 barn, 10 av hennes barnbarn, många släktingar och andra kära. Och det var 37 år sedan hennes man Hans dog. Och varje dag sedan dess så hade hon nu vaknat i deras gemensamma sovrum. Tittat upp i taket på takmålningen som de gemensamt hade beställt och fått måla där. Som de hade sovit under. Vad tänkte hon då? Hur det motivet med två änglar, varav en blåser basun och den andra håller för öronen. Med texten, kärleken är oftast döv. Vad tänker man till den när man har sovit under den så länge? Det är ingen som vet. Så den hemligheten tog de med sig. Men alla rummen i herrgården var ju fulla med minnen från hennes liv med Hans. Med och utan Hans. Alla kungaporträtten som vi såg innan. Alla kakelugnarna som hon hade skaffat. Som hade värmt dem ända sedan dess. Och allting som de hade byggt upp. Och det här järnbruket som hon skulle få överlämna till nästa generation som en trygghet för framtiden. Så för nästa generation så såg det ljust ut. Och det här blev hennes sista höst. Överstinnan och friherrinnan Katarina Söderström, hon dog i november det året och begravdes bredvid sin man och deras barn i Ovansjö kyrka. Det finns en vers bevarad från hennes begravning. Och det är såklart många vackra ord om människor som ska begravas. Man skriver inget fult då. Men man kan ändå ana en glimt av hennes personlighet i den här versen. Som jag tycker är väldigt fin. Och den sista raderna går så här. Det här är den enda som karaktärsbeskrivning som finns från henne. Än så länge som jag har hittat. Fru överstinnan sådan var. Så gammalmodig och så rar. Så olik tidens nya seder. Som fika efter konstlad heder. Till sällsynt mänsklig åldershöjd. Hon levde verksam, tålig, nöjd. Hon fått sin lön i himlars rike. Vi sällan finner hennes like. Så det fick hon med sig. Så där är vår berättelse om Kajsa Sederströms liv slut. Jag har en liten fotnot till den bara också. Så efter att Kajsa hade fått vila i mittgången i deras familjegrav. I mittgången på Ovansjö kyrka i lite över 100 år. Då hände någonting. Runt sekelskiftet 1900 så kom en lagändring som gjorde att man inte längre fick ha gravar inuti kyrkan.
Och i Ovansjö kyrka hade ju alla bruksfamiljerna haft sina egna gravvalv inne i kyrkan. Så man flyttade helt enkelt ut alla kvarlevor ut till ett fint hörn av kyrkogården. Begravde de där tillsammans. Man hade nog inte riktigt koll på vem som var vem och vem som hamnade var, utan de fick ligga tillsammans helt enkelt. Så där har de vilat sedan dess. Så att där på området finns den här skylten som berättar vilka som ligger någonstans på området. Men inne i kyrkan så kan man fortfarande se gravhällarna och begravningsvapnen kvar på väggarna. Tack.